Och är det här något hemligt eller? Nej, det är inte så hemligt än, men jag har lagt ut någon liten bild på den, men det kommer mer sen tror jag. Det är ett Porschebygge i alla fall. Det är ett Porschebygge. Och det är ditt eget, inte kund. Jo, nej, men det är för det jag tänkte jag skulle kunna göra lite fler sån här kanske. Är planen. Nej, det är en, men det är ändå en modern liksom ABS och antisladd och allt sånt där. Det har man ju inte på gamla sådana 964 som de brukar bygga om typ Singer. Och så blir det en helt ny kaross, hela karossen i kolfiber. Du gör den, då gör han lägger upp den. Ja, så detta är egentligen bara i pluggen som är nästan färdig för att gjuta av nu. Men den har fått pausa lite för att komma en van emellan. Då tänkte jag köra på med den här vanen för att ska fan den. Ja, dörren är klar egentligen, så den är ju kol. Så den blir modern på insidan liksom så. Och fin väghållning, bra att köra med liksom lång. Vad blir skillnaden mot en singel då? Att det är liksom inga stående pedaler och ingen luftkylt och liksom bättre. Det är en 80-talsbil liksom. Så är det inte egentligen en kaross som lyfter på med nytt chassi? Nej, det blir inte. Jag får kapa bort jättemycket och ändra. Hela den här karossen är ju jättemycket justerad. Alltså jag har egentligen hittat några gamla glasfiberskärmar från 70-talsbil. Som jag bara använt vissa delar av liksom. Men alla proportionerna är ju helt annorlunda mot vad den här donatorn är. Det är färg, det är det jag vill ha. Tanken är ju att jag gillar ju liksom 70-tals Porsche, men inte Targa, för den är egentligen, alltså den är lite kultig nu, lite cool så, men den är inte så snygg, man bara tittar på formen. Det var aldrig en racerbil heller. Nej, men det var liksom inte någon snygg form, för det var liksom en Targa-båge som stod rakt, platt tak och så en stor glasruta bak. Men nu har jag gjort en Targa-båge som också har lite flyt i taklinjen ungefär som en kupé. Eller nya 911 Targa är också en snygg bil. Den har också en jävla snygg taklinje. Och sen att den fäller ner tak, det var faktiskt den som... Det är jävla häftigt. Ja. Så tanken är att den ska se ut som en 70-talsbil fast med en snyggare taklinje än fortfarande en Targa då. Ja, men det kommer med den här sen. Vi ska göra ett litet ryck snart. Är det här något du lägger på så här för att få fram linjerna och se? Ja, den där ja. Bara för att jag ska liksom... Nu ser inte jag var... Jaha, det är någon metan. Ja, men det är bara liksom en profil med, som man kan lägga så man kan se var... Ja, nu ska vi göra en ny ruta som ska liksom följa den här. Den är ju dubbelkröt liksom sådär. Så vi får med lite där borta som ska forma ut. Men du... Keto, jag börjar drömma igen. Men det är svårt att få liksom proportioner. Det är det som är hela grejen. Få proportioner till stämma och liksom sådär. Men tanken är ändå att du ska göra, att du gör nu en handdubblad kolfiberkaross och liksom ta fram ett koncept lite som på roddarna med MC-motor så att det ska bli någonting som går att bygga på beställning med. Liksom. Fast här tänker jag att de ska bli färdigbyggda här i princip. För roddarna var liksom som ett kit som folk skulle bygga ihop själv. Men här är det ju, det är så mycket som ska byggas om och ska göras liksom. Det måste göras bra, liksom en bra kvalitet, för att annars så är det inget bra om... Det här blir då flera bilar. Ja, precis. Så det här är ju pluggen och så gör vi just verktyg på det. Och i de verktygen kan vi gjuta kolfiberdelar. Så det blir liksom snygga insidor och sånt på huvarna också och klarlackat kolfiber. Men det ska liksom inte vara... Ja, det ska kännas klassisk. Vad kommer de kosta då? Jag vet inte riktigt än, men alltså jag tänker mig någonstans... kanske 3,5 miljoner. Färdig bil. Mm. Kommer de det? Ja, nej, men vet du vad, därför man kan säga en Simi kan kosta 7. Ja, jag har ännu mer. Och det är fortfarande en 80-talsbil med stående pedaler och luftkyld motor. Och vi kör med den ner i Italien och kör genom Sverige med en Singapore. Och du har ju träsmak efter det i Jönköping liksom. Men här kan du köra långt som helst. Det är liksom bekväm bil, du sitter fint och allting funkar, aircondition och liksom allt. Och sen just det här chassimässigt, jag tror det är faktiskt en av de största sakerna. Jag har sett många av de restomoddarna som är egentligen är samma som min Cheva. Man tar en gammal bil och klämmer i en modern fram- och bakvagn, modern låda eller modern motor. Men i grund och botten så är det fortfarande en gammal bil med lite nya komponenter. Chassit, alltså det är få som tänker på hur stor skillnad det gör. Liksom.
Alltså på alla bilarna du har byggt, det är ju moderna chassin. Ja, men skithäftigt. Det här ska bli fin att köra, tänker jag. Lättkörd för vem som helst, liksom. Så. Det blir ju jättefint. Vad coolt. Så det kan ju bli bra. Det blir vackert också. Mm. Tänker du alla som targar då? Då blir det den... Nej, alla blir som targar. Så då blir det ju en sån rostfri eller aluminiumbåge där. Så att jag tar den. Och sen kommer du ju ändå få en vikt som är mycket lägre än den moderna donatorn. Mm. Ja, det tror jag. Eller i alla fall, det är inte så... karossen väger ofta inte så mycket på en bil liksom. Och skalar av karossen och gör en kolfiberkaross, det är inte så mycket man tjänar i vikt egentligen. Och varför bygger du då i kolfiber? Det är lättare om man ska göra många liksom. Så det är lättare att göra gjutverktyg och gjuta kolfiberdelar och skärmar. Och det är liksom lika stabilt och kanske till och med stabilare på sina en aluminium eller plåt. Ska man göra en aluminium så är det dyrare verktyg. Eller ska man göra för hand så är det liksom, ja, det tar för mycket tid. Alltså, vem vill inte ha en kolfiberbil, va? Nej, men den där funkar. Men sen tänker jag inte att det ska vara någon synlig kolfiber på utsidan. Det hade man inte på 70-talet. Nej. Men det kan ändå vara det där när du öppnar, liksom, öppnar du dörren så är det modern inuti. Öppnar du huvudet så är det kolfiber liksom, kanske mattkarlar. Ja. Så får man liksom ändå wow, lite så. Ja. Men den ska kännas klassisk, det är meningen. Den ska inte kännas som någon custombil liksom. Ja. Eller stylingbil. Utan den ska kännas klassisk. Så himla fint, vad roligt. Härligt att se. Ja, den är... Men jag har hållit på rätt så länge liksom, för framförallt för alla proportionerna att det kännas rätt. Jag tycker det känns bra i alla fall. Har du någon idé om namn? Vad ska du kalla den för? Nej, jag vet inte. Det ser mycket längre ut än en 964. Jo, men det är den. Den är kanske så mycket längre, det här chassit, än vad en 964. Vad har du gjort förlängningen? Nej, men den är så. Det här donatorchassit är så här mycket längre. Så därför har jag försökt trolla bort. För den får inte... Alltså man är så van att se en 911 liksom, så som den ser ut. Och ändrar man för mycket det utseendet så tycker man inte den är snygg. Även om det kanske blir bättre. Så att därför så får man försöka... Man måste känna igen sig liksom att det är en sån bil, men man ska kunna ta på vad det är som man har gjort. Just det. Så det man kan säga är rumpan, det här är 964 och så har du hållit på med lite... Ja. Och lite överallt. Jo, men lite så. Ja, men väldigt snyggt. Det här är helt nytt för mig. Men du, jag såg nu du, din tjänstecykel står där, men där är en ny. Nej, men vad är det här? Den har inte jag sett. Den har stått säkert länge. Jag vet inte om det är en cykel på råd. Cool. Du ser, den här tycker jag är så himla cool. Den hade vi gjort klar. Men den här, vad är det för? Ja, men den här gjorde jag för... Börja för några år sedan. Jag tyckte det var skojigt. Det var sånt snabbjobb. Men det kommer så här långt och sen blev det så mycket annat. Och sen så har det varit annat som har varit mer skojigt. Så den, ja. Jag står här och väntar på att det blir dags igen. Ja. Men vad är det, BMW eller? BMW så heter de K1100. Ja, det är lite konstig motor. Alltså alla BMW förr var ju alltså den där motorn. Fan kan man göra dem som ser ut så. Men nu är de ju skitcoola. Ja. Men förr när man körde hoj. Liksom så, vi var med i MC-klubben och vi körde motorcykel. Alla som körde liksom sådana här BMW fick köra sist. Vi vill inte ha dem med. Att fan, kör mer fiskebåt längst bak och så kör vi först. Det gick inte, men nej, de är ju coolare än coolast. Ja, de är så coola. Så det där är ju också en konisk bil. Det är som en bilmotor de har lagt på sidan. Ja. Men vad är för årsmodell på den då? 97 kanske. 96. Det har varit en gammal snut. Det coola är att det heter till och med så i regnpappret. Polis heter den. Ja, BS Polis. Så, den heter fabrikatpolis. Ja. Men vad är tanken? Blir det också liksom en sorts kaféräser? Ja. Blir det så? Detta var ju sånt med mycket kåp och lite fyrkantiga lampor, fyrkantiga blinkor och sånt. Ja. Som klassisk snuttorg som... Ja. Så det är rätt coolt att bygga om den. Och sen är den så fräckt för det är enkelsving och den ser lite konstig ut även där. Mm. Ja, det kan ju bli något. Alltså jag får säga det, jag tror aldrig jag har vunnit en enda pokal faktiskt. Jag har försökt att vinna, men det har varit på en massa utställningar och tycker det är kul att visa upp liksom. Ja. Och så är jag gammal lite också, så det har jag varit många år, under många år. Det är tjusigt. Men det kanske är så att om man tävlar för att vinna priser, då gör man sånt som man hoppas på att folk ska gilla, snarare än det man verkligen brinner för. Liksom. Jag gör det jag tycker är kul att göra. Liksom.
och försöker göra det på något sätt. Jag är inte ute för att jaga priser, men jag tycker det är kul. Och, ja, det är kul. Man blir uppskattad på det viset också, såklart. Ja, ja, visst är det så. Men du, jag tänkte på en sak. Nu flyttar jag tillbaka lite till andra hallen. Nu står vi ju här i ditt jättefina kontor ovanpå ditt lilla showroom, kan man väl säga. Men om jag hoppar tillbaka till det här Porsche-projektet där, så tänkte jag på just det här med kolfiber. För du gjorde ju den här Batmobilen och jobbar mycket med kolfiber. Och det känns lite som, jag kommer ihåg, Micke, du hade ju din Ferrari 458 där med kolfiberdelar på. Det känns ju som ett material som är väldigt sexigt och efterfrågat, men lite mytiskt sådär. För att på mig så är det så här, men det är lätt, det är starkt. Varför gör man inte mer i kolfiber? Är det något som är väldigt svårt med det? Nej, men det är omständigt att göra saker i kolfiber om du ska bara göra en. Mm. För ska du göra en så måste du först göra ett original. Och sen så ska du gjuta av det och göra ett negativ. Mm. Och i det negativet gjuter du en kolfiberdel. Mm. Och där har du din del. Mm. Så det är liksom, det är ju tre moment du ska liksom göra. Ska du göra en grej i plåt direkt så blir den ju klar direkt. Mm. Det är det som är skillnaden. Mm. Plus att det är kolfiber i sig skapligt dyrt. Mm. Ja, men det är inte det som kostar. Det är egentligen alltså arbetstiden som blir dyr. Mm. Så om man gör samma sak i glasfiber, i bra glasfiber, i väv och epoxi och sånt, så är det nästan samma pengar. Mm. Så det är inte kolet i sig som gör det dyrt. Det är liksom de där tre momenten och mycket timmar. Hur svårt är det då för mig som aldrig ens har petat på det? Är det svårt att lära sig, svårt att genomföra? Nej, alltså det är svårt. Jag vet inte vad ska jag säga. Nej. Jag tycker att det är svårt. Du är en ung också. Ja, men det är lite så. Man behöver liksom lite utrustning och man ska liksom, man vakuumsuger när man ska härda och gärna i ugn då som sagt. Och, så att det blir ju liksom, du behöver ju mer grejer. Men du, hur är det, för jag menar nu om jag tänkte på skevan där, om det är någon plåt, ja men det är mycket plåt i den bilen, även om det kanske inte är så mycket som görs, men tar du och kör igenom ett liksom engelskt hjul och krym på sträck också när det behövs, eller? Ja, det är det jag tycker jag kan rätt bra. Så, plåtmagiker. Mm, ja, vad spännande. Det har jag gjort jättemycket. Så, den där blåa bilen där nere, den jag pekar så, där under, den är ju aluminium, den har jag gjort, och jag har gjort jättemycket bilar i aluminium. Jag står med ett jobb där som jag har nog faktiskt en hel bil i aluminium. Så att det känner jag att jag kan rätt bra. Tillräckligt bra i alla fall. Och sen måste jag ändå fråga om det här med elbilen. Du byggde P1800 och du har haft några elfordonsprojekt på gång sådär. Mm. Vad känner du för det? Vad tror du om det framtidsmässigt? Sådär? Det kommer ju elbilar, absolut. Det kan man inte komma ifrån. Just nu så tycker jag lite grann att det är inte där än att man tycker att det funkar. Jag skulle tycka det var kul att ha en elbil och köra omkring mig, men jag kan ju inte ha den. Liksom. Jag kan inte köra som jag kan idag. Så man får ju ha den på ett annat vis. Liksom. På 1800 där nere är det coolt att bygga el och lite få lära sig också hur det funkar. Men jag kan ju inte köra på en bilträff i Stockholm med den. Alltså jag får ju stanna och ladda massa gånger och det är bökigt. Så vill jag inte ha min hobbybil just nu i alla fall. Men Mikael, jag ska säga, för du skaffade ju en Tesla för att du vill ha elbil och så. Men du sålde den, för du spelade in en film i Göteborg, eller hur? Får vi stålar från Elon om vi pratar om honom? Nej, men jag tycker bara... Nej, men jag tycker jag sålde den ju. Ja. Nej, men det blev ju för jobbigt om jag ska sticka iväg till... Bara åka till Göteborg, liksom. Den räcker ju inte dit. Nej. Det var kanske 30 mil, 35 då. Mm. Och sen måste jag då logistiskt, var ska jag stanna och är det kö där, är det trasigt där eller? Så att, nej, det är inte riktigt där än. Jag väntar tills Mercedes släpper S65 i elversion. Den ska ju då ha, vad de säger, 75 mil. Mm. Och då klarar man sig bra i. Så att det du gjorde, du bytte din Tesla mot en S65 fast med V12 med dubbelturbo. Ja, jag ångrar inte. Det är mycket, det syns inte så annat än att det är en mycket trevlig bil. Alltså. Men nu ska vi ska vidare på våran campingsemester här, och då tänkte vi faktiskt fråga dig lite om råd. Finns det något fint ställe typ vid havet där man skulle kunna ställa en sån här jättestor lastbil?
Vi fäller ut parasollet och två stolar och ser på solnedgången. Ja, det är snart för sent, men jag vet inte hur, men det finns ju en fin strand, man kan köra ut på stranden. Det är inte så långt härifrån, men det är 26 ton. Kan inte jag säga att det var bra? Det kan bli bökigt, kan jag tänka mig. Men finns det inte någon asfalterad parkeringsficka längs någon stor motorled där man bara kan ställa sig? Det är inte säkert. Nej, men hur ser det ut? Det är en gårdsplan här nere. Det här är ju nästan havet här. Ja, det är det. Men hur ser det ut om man säger nere hamnen i Ängelholm? Jag har faktiskt bara varit inne i Ängelholm en gång, och det var när vi var och käka lunch med Christian där någonstans. Inte in i stan. Då får vi bara en folksamling utanför buss. Hamnen, man kör ju ner under järnvägen upp i Gällivet. Det är fan om inte du kommer under där med inte den. Under. Fastna. 3:40, vet du. Då har vi cab sen. Riva där. Jag tänkte neråt, utåt kullen Höganäs där uppåt. Neråt, eller vad är närmsta havet? Ja, men Höganäs hamn kan man köra i. Där kan man ju parkera ner i hamnen. Där är ju uppställningsplats för båtar och sånt, så det funkar ju. Det måste ju klara 26 ton. Så där letar jag komma. Nu i 10 veckor. Så ja, men då är det inga problem. Ja. Nej, det går bara lite hårt liksom. Men annars är det man svårt att komma loss om den sjunker ner lite. Det väger ju en del liksom. Men annars, du kör väl en Audi Allroad, då kanske du kan komma och dra upp oss. Ja, vi kollar. Vi siktar på Höganäs, tror jag. Ja. Tack så jättemycket, Leif, för att vi fick komma. Men vi skulle titta på det här. Nej, det skulle vi inte. Nej, vi ska titta på... Ja, vi kan titta på skissen. Ja, nu tar vi ett hej. Tack för att vi kom, Leif. Och ledsen att vi är sena. Det är lite oberäkneligt det här med att köra en 26-tons bil. Det är övningskörning faktiskt för dig också, Mick. Och jag har inte ens vågat köra än, ska jag erkänna. Så att... Övningskörning. Jag är rätt igenom born trucker. Menar du?